systrar jag skapade som ett team och de främsta hjärnorna på Hoffman LaRoche i Schweiz. Som äldre tjänar en slant, den gjorde något åt dig. Min uppgift en löd, du ska få folk att sova. Om man tar dig ska det kännas som man fått en gåva. Så de packar ner mig och alla mina bröder och skeppa oss ut till alla som behöver det. Till slut hamnar vi på en hylla på ett sjukhus. Varningen sa blanda oss och du får ett sjukhus. Men när vi skrevs ut var det till en ensam själ som var på en krossad dröm om att få leva väl. Hon slets ihjäl, kunde knappt försörja sin son. Fattigdomen var ett faktum som möjde nivån på den stress och oro som möllen är vaken. Och tiden till doktorn om man kunde göra något åt saken. Och doktorn sa är det svårt, ja då tar du två. Så hamnar jag där stående i hennes badrumsgård. De kallar mig en sövare, de kallar mig bedövare. De säljer mig och sväljer mig, jag är en riktig dödare. Alla vill ha mig, för jag är så populär. Ingen är billigare på gatan än roppen är. Alla vill ta mig, glömma bort sina problem. Men jag vet, för jag förvandlar era hjärtan till sten. Men ni vill ha mig, för jag är så populär. Ingen är billigare på gatan än roppen är. Och kvinnan hade en sån, han var väl 16. Även han med problem, eller så sa rektorn, han fick bara själv. Inget vänligt prat, han var dum, han var lat. Det var ett ständigt tjat. Och sonen var trött och önskade helst av att de fly. Men rektorn var sträng och sa han hade felat i tid. Han fick bort en butik. Han var stökig och bråkig, han rökte i smink. Och han skötte sig dåligt. Hans kassa självkänsla växte till hat. Rektorn drog näven i bordet och sa kom mig till bords. Rektorn ringde hem till hans mamma med detsamma och berättade bland annat att han var mäktigt förbannad. Så mamma behöver nu äta två av mina blåbröder för att få det gå över. Hon står och gråter och blöder vid badrumsskåpet med Rohypnol-lådan i handen. Hon tappade den på golvet, det var där som den fann den. Han hittar mig på golvet och sköljer ner mig med vatten. Han stapplar in i köket och hittar mammas vodka. Han dricker att han orkar, så förbannad korkar. För jag och spriten blandas i magen så rakt upp i hjärnan. Jag börjar få honom att känna sig svag och avskärmad. Han tittar sig i spegeln, men hans ögon är blanka. Han försöker att fatta men får ett gröt i attacken. Nu känns det som hatet han bär på kommer explodera. Han resonerar att det bara rektorns fel. Att han är så jävla förbannad, känner sig helt förtappad. Han plockar fram en kniv och han försöker gå, men han vacklar, han trillar ihop. Bokar sticka kniven i magen. Mamma nör ljudet och springer ut i köket ur vaken. Hon gallskriker högt nog att höras i Schweiz. Ironiskt att det kan så lite att förstöra sig själv. De kallar mig en sövare, de kallar mig bedövare. De säljer mig och sväljer mig, jag är en riktig dödare. Alla vill ha mig, för jag är så populär. Ingen är billigare på gatan än roppen är. Alla vill ta mig, glömma bort sina problem. Men jag vet, för jag förvandlar era hjärtan till sten. Men ni vill ha mig, för jag är så populär. Ingen är billigare på gatan än roppen är. Så bara glöm dina problem. Jag gör om ditt hjärta till en sten. För jag är billigast i stan. Och jag har flera många namn. Jag söker ner ett långa land. Så glöm bort allting som är bra. Om det är mig som du vill ha. Bam. Endast för er njutning. The Big Show. Jason och